Hansen och varmt välkomna till en ny video. I dagens video tänkte jag spela in en video jag har gjort 2020 och 2019. Och jag tänkte spela in en likadan video för 2022. Nämligen 6 stycken böcker jag vill läsa 2022. Nu kör vi. Förra året så valde jag 8 stycken böcker. Och av de 8 stycken böckerna så läste jag 4 av dem. Av de 8 stycken böckerna så hann jag läsa halva högen. Så 4 böcker hann jag läsa, 4 böcker hann jag inte läsa. Eller ja, jag hann inte läsa dem. But, livet kommer mellan, typ, kan vi också säga. Så istället för 8 stycken böcker för 2022 så har jag valt 6 stycken böcker. För jag känner att det är ändå lite grann, men det är ändå någonting jag kan se mig själv klara av. Så att jag har 6 stycken böcker här som jag vill försöka ta mig tid att läsa 2022. Och nu tänkte jag att jag skulle visa upp dem. Så ja, vi börjar. Under det här året så har jag läst de 2 första delarna i Korpringarna, serien av Siri Pettersen. Och jag tänkte såklart att jag ska avsluta bokserien med Kraften. Jag har bara en bok kvar i serien och jag tänker att självklart behöver jag inte avsluta den. Så min plan är att avsluta den här serien under nästa år. Det borde inte vara så svårt. Nästa bok. Jag känner att jag vill plocka upp en bok jag faktiskt köpte i år på bokrean. Men jag har inte känt att jag har velat läsa den. Jag har börjat känna nu att jag skulle vilja läsa den för att det verkar bra. Det verkar spännande och så är lite creepy. Och det är Prästgårdens hemlighet. Jag har sett Varinats bokhylla läsa den här. Hon tycker att den verkar bra. Jag har inte läst den än, men jag har hört att den ska vara bra. Och jag vet att den ska vara en lättläst bok. Så jag tänker att varför inte läsa den nästa år? För att jag gillar ju scary books, typ läskiga böcker heter det på svenska. Så den här boken blir det. Någon gång under nästa år. Sen så vill jag faktiskt. Av de böcker jag har valt ut. Så är 2 av böckerna på svenska. Och resten av böckerna är faktiskt på engelska. Så nu. Jag känner att nästa år vill jag läsa mer på engelska, eller jag vill fortsätta läsa mer på engelska. Jag har läst en hel del, eller en del på engelska nu i år, men jag känner så här, jag köper engelska böcker för att jag vill läsa på engelska, men läser jag dem? Nej, det gör jag inte, och jag vill väl kanske bli bättre på det. Så en av engelska böckerna som jag vill läsa nästa år är The Memory Police. Den här ska vara en dystopi. Och jag älskar dystopier både på svenska och engelska. Så den här vill jag läsa nästa år. Den är inte så tjock. Det borde jag klara av. Men den här boken vill jag läsa nästa år. Jag har känt lite grann så här när jag köpte den i år att jag skulle vilja läsa den här. Men jag har inte tagit mig tid till det. Sen har jag inte heller, vissa perioder har jag inte känt att jag har velat läsa den här. Men jag känner ändå att nästa år vill jag faktiskt läsa den här. Borde inte vara så svårt. Så den här boken vill jag hinna plocka upp nästa år.
nu när jag har haft det så stressigt, eller ja, stressigt har jag väl haft också, men mycket med plugg och så, och det kommer ju fortsätta med det även nästa år. Jag har ansökt om en kurs till 3 januari, så att jag känner att varför inte då plocka upp en novellsamling? Kisses from Hell. Den här har jag inte läst än. Men jag känner att jag skulle vilja plocka upp den här. Och jag har känt så att dragning till den, att jag skulle vilja läsa den. Och jag tänker att det kommer säkert bli av nästa år, eftersom jag ska plugga, och det kan bli rätt mycket, och då är det bra med novellsamling. Och det här är samling noveller på engelska som är typ skräck, eller ja, skräck eller vampyrförfattare är det. Så att jag skulle tro att det är någon form av skräcknovellsamling. Så den här, hinner jag inte läsa den nu i december, så kommer jag förmodligen läsa den i början av januari. Eller under januari, februari. Nästa bok är också en novellsamling som jag tänker att jag kommer läsa någon gång nästa år. Och den är, det är Tales of Witchcraft, Stories by Stephen King, Robert Bloch, ja, och många fler. Samma här, skräcknoveller. Jag vill ha den här för att det står ju att det är noveller med bland annat Stephen King. Så det var det som jag fick fastnade för. Men jag känner att en samling skräcknoveller är ju jättebra nu när man ska börja plugga till januari. Så varför inte liksom. Så här har inte blivit läst i år. Och kommer förmodligen inte bli läst i år. Så därför så tänker jag att jag plockar upp den nästa år. Så. Nu ska jag visa er den sista boken jag vill läsa. Jag vill hinna läsa nästa år. Och det är, alltså det här omslaget på den här boken är så snyggt. Alltså jag fastnade för den här för att omslaget är jättefint. Det är jättesnyggt. Men det är The Mercies. Jag har för mig att det här ska vara någon form av retelling, tror jag. Och nu ser jag att det här är en bok som är på Christmas Eve. Så jag kanske borde typ plocka upp den nu. Jag vet inte. Men jag känner att den här skulle jag vilja läsa. För att den handlar om, det är historiskt, det är ja, det är lite historia kring det här. Och ja, jag verkligen känner att nu vill jag läsa den här nästa år. Den har legat i min bokhylla ett tag. Och jag känner att nästa år vill jag läsa den här. Jag ska faktiskt ta mig tiden att plocka upp den. Så, det var alla böcker jag vill ta mig tiden att läsa nästa år. Som sagt, jag tänker att 6 stycken böcker borde inte vara så himla svårt att ta mig tid att läsa. Och som sagt, 2 böcker är på svenska, resten av böckerna är på engelska. Så jag tänker att jag vill försöka ta mig tiden att läsa mina engelska böcker jag har faktiskt köpt. För jag känner att köper man engelska böcker så ska man ju också läsa dem. Eller ja, köper man böcker, oavsett vad för böcker man köper, på vilket språk, så ska det ju läsas. Och jag tänker att jag har tagit mig modet att faktiskt börja läsa mer på engelska i år. Jag tänker att då fortsätter vi in på nästa år. Så att dessa 6 böcker är några av de böcker jag verkligen vill försöka ta mig tid att läsa. Vilka böcker vill du läsa nästa år? Har du några böcker du känner så att det här vill jag läsa nästa år? Eller ja, berätta gärna vad du tänker göra kring din
din läsning. Så ses vi snart i en ny video. Lämna gärna en like, lämna en kommentar och så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Skulle göra mig jätteglad, jag skulle verkligen uppskatta det. Och så glöm inte heller att ni får jättegärna kolla in mina andra videor samt dela vidare mina videor. Så ses vi snart i en ny video. Hej då!